Looks like a locked door. You may want to look around. A journal entry, signed by Noctua Gaunt. Gaunt? Ominous. Your family was here. Reparo. I know. She was my aunt. Rubble formed a relief of a person Lumos. facing a snake. That must be the voice I hear. The voice is ancient, sinister. You hear a voice? It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I wish all Slytherins could talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. I see no reason we should stop now. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. I can't believe I'm doing this. It worked! Ominous, you possess a rare ability indeed. Between the two of you, I'm starting to feel left out. Between the two of us? Never mind. There's no clear way forward. Like a maze. Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve. The door we came from, it Revelio. closed, and there's more than one gate ahead. Then look closely at the Lumos. Lumos. Style requires focus. Art Noctua said the same. It may take practice to solve it. Bro, jag ser fan inte ens någonting. Jag vet inte ens vad... Jeez. Salazar Slytherin didn't make this easy. Jag vet inte ens vad det ska vara. This journal entry, it mentions getting lost and being unwelcome. Poor Aunt Noctua. Revelio. Lumos. Bro, I was looking at the shop. This is looking rather dire, isn't it? I'm so surprised. We're in a maze designed by Salazar Slytherin. Revelio. Lumos.
Nu hänger jag med. Uppe ska den där och sen ner ska den, okej. Another gate. Seems Slytherin like to play games. Must run in the family. Look at him there, Sebastian. Matching the symbols did open it. Was about to do that myself, but you got to it first. Nice work. That sounded promising. Lumos. Va? Another dial solved. Impressive. Nice work. Är det fortfarande fel så surrar Det vet jag inte. Jag spelar några alltså. Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards. Painful. That's the part I'm wary of. All I heard was rewards. Keep going. We've got more to solve ahead. Search finns each inget corner. lås här It may någonstans. not be obvious which leads where. Confringo! Lumos. Ominous. Your aunt wanted to change your family's traditions. She did. And she was my favorite person in the world for it. Another welcoming sword, was it? Excellent work. We're another step closer to the scriptorium. Lumos. I spotted something ahead. Looks troubling. This whole place is troubling, but for my aunt's sake, we cannot stop now. The gate! I think we're locked in. Again. Then Salazar Slytherin is yeah. not yet finished with us. Ominous. A skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ominous, I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. You said you know what to do. Tortured faces on the door, and Crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this?
He does seem a bit cross with you. I'll speak with him. Good. Work your magic, so to speak. Wish we had some liquid luck. Lumos. Could have been avoided. Ominous, I hadn't imagined we'd end up trapped like this. Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. The Cruciatus Curse is pure torture, I would know. Sebastian told me little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice. Should have known he would have told you. And one always has a choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. That spells the reason I have no family left. Jag hörde You and Sebastian will need to sort out another solution. Vad är det när de pratar? Det hokar If jag. you cast Crucio, you will... Okej, jättekonstigt. Nu har jag inte det. Nej, för jag pausade. Men vi har inte haft det förut. Nej, jag har inte gjort någonting. Jag har inte gjort någonting. Jävla echo också. Okej. Någonting har du gjort. Men vad Nej, har du gjort jag har inte gjort någonting. Jag har ju fan suttit och bara spelat. Jag har inte gjort Om du någonting. har kommit gått om till på headset. Nej, jag har inte. Nej, jag har... Då är det PS5 man då. Ja, det är PS5 som har gjort någonting. Nej, broken är det inte, men det är ju någonting. Tydligen så kan det som du precis sände ut sig själv. Jag tror att jag kommer ihåg någon knapp på headsetet. Nej, det har jag inte. Nej, det har jag inte. Det finns ingen knapp på headsetet. Det enda jag har på headsetet det är att jag kan sänka och höja volymen inuti headsetet. Den enda så knappen som finns ingen annan knapp. Det var skumt fel alltså. Ja, jo, det kan man lugnt säga. Forever. What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus Curse again. Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. I want to learn the curse, but I won't cast it on you. You need to cast it on me. I shan't forget this. Ready? I'm ready. Crucio! Are you alright? Va? Ja, det spelar bakom. Har du fortfarande spelat tillbaka den då? Ja. Are you all right? That pain. It was excruciating, but I'll survive. Let's keep moving. Jag vet inte, jag kan inte direkt göra någonting. Jag provar att lämna party och rejoina kan jag prova att göra. Det är liksom det enda jag kan göra. Om det kan ha... Är det fortfarande ljudet? We found Salazar Slytherin's scriptorium. I can't believe we're Ja, för de håller på att prata just nu. Nej, då är det... Nej, då... Sebastian, Ominous, there's a book just here. You found something. Lumos. You two go ahead. Let me know what's in it. I'll wander around a bit. Revelio.
teammates och så. Jag är så fucking efterbörd. Oj. Asså. Ah. Alltså, sämst jävla teammates. Jävla fucking dåligt studerat det här spelet alltså. Revelio. What do you think? Looks like a spellbook of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. I've been getting an uneasy feeling about this place. We couldn't linger here. Let's find a way out, please. I don't want to leave, but I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again. I see a way out. Best news I've heard all day. Ominous. About your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. I suppose after all this, I am grateful to know what happened to her. Thank you. Revelio.
You should be proud of all the potions you've brewed. I don't have anything for this at the moment. Tob's cave shouldn't be terribly far from here. Vad är det? Varför tittar du på mig så här? Ja, Jonas. Jag är trött. You would be wise not to underestimate this student. Their aptitude for magic is beyond anything I've ever seen, and I've been teaching a long time. It is a joy to have such a student. It can be. There you are. I received your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before. What did you learn? He and Ranrock were close once, but they had a falling out. You believe he can be trusted? He seemed trustworthy. Difficult to know, really. But Sirona Ryan trusts him. Well, that's something, I suppose. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm that he hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy. Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans. Lodgok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Ranrock is searching for something. I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle. Rookwood Castle? My former residence, yes. That castle is also the location of your next trial. You didn't see anything? Speak with anyone? I did not. In fact, I did not make myself known. I only recently returned there and did not recognize nor trust anyone that I heard. I stayed out of sight so as not to tempt my portrait's destruction. I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. I'm on my way. Best of luck. No time to waste. I'll meet you at Rookwood Castle.
Not sure how I'd fare in a little place like this. Ah, there you are. Kom nog online också. I've used unforgivable curses on occasion. Fortunately, I'm not looking. Such arrogance. Hello? What are you up to now? Ingenting just nu. Det är bra. Ja. Inte kolla eller? Hello? How nice of you. Afraid to fight? Jag kan bara förvarna att servrarna kan ju vara lite laggiga. Revelio. Oh. Två matcher, sen sista matchen så tar det spelet ut igen. Ja. Du vet, nu får logga in och bevisa. Ja, det är livet. Så logga in och bevisa. Nu loggar du in och bevisar, okej? Revelio. Ge mig Hallå. Ge mig 300 spänn. Hallå. Ge mig 300 spänn för att jag ska tänka på folk. Jag sparar dem på en gång, annars blir det inget. Vad är det för problem med? Okej. Servrarna på skitspelet. What's going on here? Professor Rookwood was right. The place is crawling with Victor Rookwood's lot and Ranrock's loyalists. They're working together all right, but it is not a friendly alliance. I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. Let's go.
You can't stop Ranrock's rebellion! You have nothing over here. Up there. That's our way in. Guardian Leviosa. Guardian Leviosa. Ja, eller någonting sånt. Det är bäst. My normal plan was to dig up half the country. I wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child. We wouldn't need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. You let them board the carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach of that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. I will share with you the power that I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found. So, unless you want another demonstration of my power, a power that you one day hope to wield, bring me the child. Vissa banor, den här banan där det är lite trångt och små utrymmen ska springa. We already knew they were after you, but now we know they're digging for stores of magic. And Ranrock knows about the keepers. Yes, I caught that too. Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial. Let's get into that castle. Revelio. Alltså jag fattar inte hur han... Alltså att jag får han där alltså. Any special word you want me to pass on to your mum? Fan kom du då? Fight about SWEDISH! How delightful. Someone see how nice of you. What are you? Just wait till I come down. How embarrassing!
kampar. Han är där inne och där uppe. Va? Där kändes skumt. Jag dog. Ja, det håller faktiskt med. Revelio. To try to blow me up, I blew you up. De kommer där borta. Revelio. I suppose that's the quick way down. Längst bort till höger, Rakel. Revelio. Så var det en jävla. There is. I've seen symbols like these before. I need to find all of them, then cast at them quickly in succession. Det var så ett lås. Goblin tracks. They're a step ahead of us. Let's see where they lead. Revelio. This must be it. The store of magic and the source of Ranrock's power. It looks empty. If they've taken all of it, why are they still here? Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do. Where is that portrait? I heard something. I was hoping that was you. Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container. No. Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic, then they have somehow learned. It cannot be. And sir, they knew you were a keeper. Ranrock used the term. This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial. Just tell me where I need to go. The power you stand to wield must first be fully understood. The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed. In the wrong hands, you will simply have to outwit Ranrock and my unfortunate namesake. Very well, Professor. Tell me where I need to go. I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now.
I would join you if I could. I shall await your arrival in the kortare barrel så det var inget bra. Revelio. Confringo. Jag fick en red hitmark, men han dog inte. What? Så var han laggigt. Wow, vad han kom fort där alltså. Oj, helvete. Jag bara syns det. Så nej, jag kör en sniper här alltså tror jag. Killen, alltså, det här är helt sjukt. Vad fan är det för skit? Fan möter vi för jävla folk? Nej, jag blir... Nej, jag hinner inte ens. Jag fattar. Jag är på klass. Köra fucking submachine gun jag med som alla andra jävla mobbar. Ja. Svårt jävel. Jag såg det. Ja, den
för min granat jag lobbade över hela tiden. Jag visste att de var på andra sidan. De var där hela tiden. De är fortfarande där. That pillar is blocking the path. I'll need to move it. Snyggt. Jävla RPG. Double kill fick jag med. Jajamän. De sitter och kappar på samma ställe som järnvägen. Det är fucking RPG när de står där. Is there any way to reposition this archway? Revelio. Nej. Tog en bra. Alla kommer shotgun i ansiktet. Revelio. Men vi vinner alltså. I believe I need to proceed to the left here, but how? Jag dog man för mycket. Revelio. Nej, jag lyckades reducera lite. Ja. Revelio. Perhaps I'm to hit the mark on the far wall. That sort of thing has repositioned the archways in the past. Revelio. Guardian Leviosa. Ja, jag har 15 och
11 stycken 1 timmars och 15 1 timmars. Den gröna är det vanliga. Och den andra weapon, ja just det. Ja, så finns det battle pass också. Det har inte jag heller, jag har inte sett någon annan. Sprängda. Ja, här är sniper, crazy, spam, granat, kaos. Det här är garanterat granater som flyger i början, det är egentligen säkert. Precis, jag gör en double kill. I want to have the double kill! Jag fick en! Ah. Jag fick en också. Revelio. Stör jag att de där granaterna blir knäppa så jag ligger fan uppe. Jag dog om en bil. Jag såg en lilla gubbe som sprängde. Du sprängde upp där. Ja, där var en bil som exploderade igen. Revelio. Det är en till biljävel som exploderar. Vad fan var bilen? Läggs bort bara. Eller läggs bort han låg. Varför? Vad? Bra, det här är inte rättvist. Alla våra blåa kompisar på vänstersidan för. Nej! De är och spånar överallt! Jag har dött 8 gånger. There's a pillar here, but no ledge near it for me to grab onto. Inte vända någon gång, så då lämnar jag. Guardian Leviosa. Går de på huk hela jävla tiden? Jag har sett någon, typ 2 stycken. Vi kommer inte höger där, Kenneth. Han är skitlåg. What? Det är du, han. Vad fan dog jag utav? Det var någon sån drönare var det. Explosiv drönare.
hon gjorde. Vi leder i alla fall lite nu. Bara. Hitmark. Nykter kan det. Satt den här. Jag tror. Revenge. Ja, granat efter granat efter granat. Vad fan är... Precis vad är då? Måste vara bakom nu. Alltså, ingen skit. Vad händer? Ingen är död. Där nu du en. Ah! Jag vet fan. Ja. Jag tog en i alla fall. Så alltså hur många skott ska han tåla den där jäveln? Hur många sköt på den där jäveln som stod upp på? Jag tror det är servrarna som gör så att inte alla skotten registreras. För det är, ja, man får skjuta... 2 gånger så mycket måste man skjuta. Och så registreras inte alla skotten. Det var en gång när jag dödade någon, men han dog inte. Vet du hur det funkar? Ligger ner. Ja, jag såg den. Så tog någon min kille alltså. Jag spanar precis där borta så jag vet inte. Det är jätte... Last stand. Ja, high alert. Vad fan hände? Jag fick alert överallt. Nej, ligger ner. 2 från höger, en på vänster. Eller en höger framför en vänster. Det var ju rätt spans. Och alla shoppergunner jävlar. Han kommer få kill som fan. Shoppergunner är fan det shit alltså. Ligger där. Jag sprang över honom. Han där borta. Fan, han får långt bort. Det var en sniper, ja. Han ligger ner där. Fan. Tog han nästan. Ja. Så de blev rädda när vi vände. Nu vinner vi. De gillar att ligga ner. Jag är blind. Jag är död. Jag är inte... Alltså, det är helt sjukt. han träffar någon med thermite. Kobe. Ingen är i mitten. Vad får alla last stands för? Där var det. Nej. De har alla... Eller en har lämnat bara. De bara ligger ner bakom bilarna. Ja. Ja, jag spanar precis i vår spår.
Vad har man läst den för? Därför jag har också, jag vet inte varför jag har det, men jag har det just nu. Det är skitjobbigt bara. Men vad ska du med det till? Ja. Därför du kan ju reviva dig själv. Jo, men hur ofta händer det? Det händer. Men det är egentligen bättre på vissa andra game modes. Alltså de är inte till för, det är inte till för det här. Nej. Det är till för till exempel Search and Destroy och de här andra. Då är det ju mera... Egentligen här är det inte så legit med first där, nej. Vad fan? Vinner 5 kills. Direkt hitta han en fucking RPG alltså. Den med. Okej, 3 kills. Två kills. Det är inte jul nu. En kill. Nej, du hade tur. Nej, fuck, jag dog. Du också dog. Hade du tur? Vi bägge två dog. Fan är det? Jag tittar på den. Aj. Den jäveln är så snabb så han... Försökte så... jag fick han, yes! Han stannade den jäveln. Jävlar vad snabb att han sprang iväg från Speedy Gonzales och så. Försökte han ladda om den jäveln. Min höjda bana är inte. Ja. Varje gång det står service fail för mig varje gång. Sen när vi kommer tillbaka. Jag vet inte vad det beror på. Service fail, jag vet inte alls. De måste starta om spelet då kanske. Jag provar att starta om spelet. Jag tror för det jag har haft en sen jag spelar med Hook. Ja, testa. Kanske någon se om det. Jag skapade virus för hela Synix. Precis. Så. Ja, det här är en på igen. Det går fort. Där. Nu är jag inne igen. Jag ser om jag kan göra en. Nej. Nej, men här. Kurva. Ja, det vore ju skumt om du kan snipa med den. Tänker jag. Så det vore nog... Ja. Jag tror den är ganska rak på ganska bra avstånd. Det är för långt tror jag. Ja, jag vet inte. Vad heter den? Strong arm. Den kör jag alltid. Det hjälper faktiskt rätt mycket. Farmor Dan.
en bättre shotgun. Woo! Sitta med en arfig uppe på den jävla balkongen. Jag tror jag fick han. Jag vet inte om det var han jag fick, men jag fick någon. Vad fan var det laggigt? Oh my god. Det laggade inte för mig. Nu jag kom på en sak när det gäller fuck på Rocket League. Det var problem med det. Ja. Det finns lite inställningar man kan testa och se om du blir bättre. När det gäller nätverket. Du har ju haft länge problem med att spela jävlas med det. Ja, det är så. Vad fan, jag är kvar uppe med den jävla... Okej, men då kollar vi på det. Och jävlar! De här teamar ju eller något. Alltså. De står alla på samma håll. Ja. Ja, de teamar. Vi också typ. Okej, det är team deathmatch, men alltså de står ju liksom och håller samma vinklar åt varandra. Ja, liksom. håller åt varandra. Där kommer en snubbe! Vilken flashar? What? Jag flashar någon men jag ser ingen. De är 4 pass, 4 pass. Jag ser dem. De har shotguns och allting också. Jag fick 2 utav dem. Jag tror den. Han sitter där och mountade överallt. Som om det vore airsoft. Reach! Ja, jag är blind och jag är halvdöd. En RPG också. Han fick oss alla 3! Jag drill shot. Det var 3 pass i det rummet, fick 2. Han är bakom printer. Han är flashad. Vad fan, han fick mig då. Fick 2 i alla fall. Nej. Jag fick 2. Jag får mycket kill så. Det är kul. Jag tycker det är i alla fall det är roligare. Så, där kommer... Japp, jag såg han. Jag tror han. Han är nästan död sig själv med RPG bara för att få en kill med en RPG. Du kan ha wallbanga mig genom sten. Så, ja, precis. Håller med. Snipan med revolvern. Alltså vad i helvete? Ja, det är den jävla shotgunnen alltså. Det är därför jag vill bli klar med den här bra, dåliga shotgunnen så jag kan få den bra. Va? Alltså jag skjuter dig i ryggen med shotgun och han dör inte. På 5 meters avstånd. Knappt ens det. Man får ner till 3. Ansiktet med hela vapnet. Jag flashar han där inne. Och så dör 3 skott! What the fuck? Jag fick 3 hit. Och det är 2 pass där i koden. 2 pass i koden. Tid och...
Nice, jag är bakom. Jag är också här inne nu vid dig. Håller du den? Ni är där inne i rummet! Jävlar. Träpass! Då sitter de på taket. Tänkte jag skulle flanka runt. Kör med RP och lägger claymore där inne. Alltså det, Ja, det är därför man har den som man kan se i. Jag kan se och kan hacka alla deras straps. Ja, det är bra när det gäller det, ja. Ökar hans mina. Korridoren längst bort till vänster. Som en supermatt. Där var en snubbe. Han är död. Nej! Care package. Vad fan? Juggernaut. Ska du tanka om att gå rakt in där inne? Det kan vara bra. Ja. Jag ser, de är i ett rum allihopa typ. Det är längst till vänster. Längst till vänster. Det är minsta rummet liksom. Om du kör in där till vänster. De är längst bort i den jävla korridoren. 3 pers så jag. Jag ska liksom koka en granat i förväg. Ja, jag tittade åt fel håll. Jag såg det var andra hållet du menade, ja. Jag såg 3 pers där. När jag dog sen så såg jag att det var 3 pers. Det rummet där. Alltså, vi behöver nog RPGs vi också. Vi kan prefira med. De har ju trophy systems och sånt också. Jag ska byta klass till min RPG nu jävlar. Nu är RPG time. Nej! Jag har en klass fixad med det. Jag fixar det. Någon problem ass. De är borta. De är döda! Jävlar. Vad det händer grejer Noah. Fan vad de pushar för det här stället alltså i mitten. Alla utom en. Han kom in här direkt efter då. Han med artpingen springer in nu. Han är där inne. Vi blir överkörda. Så missar jag. En kod ligger på typ, jag vet inte, 0,5. Alltså, kolla hans carepacking som ligger i mitten av den här byggnaden, uppe på taket. Gud! Va, hur? Där borta. Han fick sprang inte in. med. Koden ligger på typ 0,5 säkert. Ja, här var jag domade lite för mycket. Det enda jag gjorde var att sprang in med en shotgun och dog hela tiden. Ja. $0,69. Ja. 22 döds. Jag tog min kodestryk. Jag dog lite för mycket. Det var jag har för kod. Ja, de var bara jobbiga. Jävlar, jag gick upp mycket med LMG i alla fall. Jävlar, nu fick jag sån här... Ja, 1,3 koden då. Mm. 0,96 och det händer inte ett skit med att även fast jag dödar miljarder. Jag måste döda så jävla många. Ja, jag tror jag hade det. Kanske. Ja, det är bra.
Jag måste kolla vad fan är min. Där. Nu har jag lite starkare ammo också. Pressure target blinds. Så där, nu fick jag bättre Vilket ammo. vapen har ni mest skills med? Vilket vapen? Fan. Okej. Var ser man det någonstans? Och stats. Och sen in på multiplayer. Vassnäv, kastjov, ass och M4. Jag har 555 kills med vassnäv 9K. Ja. Och de, alltså det är ju helt AK som är storvapnet tydligen. Det är olika varianter av AK. Lockwood. Jaha, nice. Ja, jag håller ju på med. Vilket vapen, vad hade ni för högsta kills? Alltså på vapnet? 555. Va? 555? Ja. Det var högst. 520. Revelio. Okej. Jag ska få en annan strat, en annan vapen. Jag ska köra den här default Lockwooden. Ja. Den är bra ju. Den är skitbra med den här, vad heter det? Vektorn. Vektorn är ju badass på den klassen. Har du kört på den, Noah? Noah? Har du kört? Nej men alltså default-klassen med Vektorn och M2. Alltså, den är bra. Jag fick en hitmark! Jag fick på ett kill. Det var han jag fick hitmark. Var det? Ja. Alltså bara huvudet. Ja. Jag bara såg hans huvud, var sköt. Köper en skalle. Gjorde du? För att han var sniper? Ja, och jag fick hitmark. Ja, han dog när jag sköt nu. Just framför där, ja. Fan. Yes, jag fick han. Headshot. Jag skulle skjuta honom också. Vad gör du där uppe? Jag bara ser något i... Jag sitter och hardscope och ser någon hoppa upp på en lastbil. Nej! Längst till höger och längst till vänster spanar. Jag fick en jävla headshot. Jag är bländad. Fuck, jag ser inget. Aj, någon spände min bil. Fuck. Jag måste veta att jag var bakom den här bilen. Timingen att det sprängdes var ju bra. Va? Det där var headshot. What igen? Tre skott i ögat. Skriker han. Shit bad guys. Oh shit bad guys. Skrek ringde på den. Ja, den över. Alla är spanade. Den lastbilen. Nej, vi tunnlar. 2 stycken tunnlar. Bakom tunneln till och med. Ja. Tog en. Fan, han andra fick mig. Han ligger bakom en lastbil. Nej, inte jag heller. Revelio. Ja.
spelet? Jag har bytt klass. Okej. Jag tänkte... Jag gjorde det skit. Blev du så arg så du självmord? Quickskop! Alltså, har inte alla bilar sprängts redan? Hur fan kan det fortfarande vara bilar? Nej, de respawnar väl? Vissa bilar som respawnar har jag för mig. Det är fan efterblivet i så fall. Ja, jag vet. Bilar ska fan inte respawna. En bakom en. Fickan. Det kommer inte med 3 stycken bakom bussen! Jag tog en. Ja, en tog jag. Okej, en till kvar. Ja, han är kvar där. Jag tog han med pistolen. Ja, IAV. Så någon skjuter mot mig, jag ser det inte. I must say I'm curious to hear of Isadore's travels. Do come in. De har massa min. Please, have a seat. Jävlar. Kall till höger om den brandbilen. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. Nu har du 16 kills med snack. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirm that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Ja, men de ligger ju fucking och så kampar man lite. Och kör sig själva typ. Isadora. De är så mesiga. Han ligger ner och skjuter fötterna. Mes. What have you done? I took his pain. This is uncharted magic, Isadora. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. But the traces of that magic are different from what I've seen before. Thank you. Den söndrar bussen i mitten. Gröna. De vinner. Så du kan inte se han här. Jag tror att vi skulle vinna. Nej, de ledde fan. Mitten i det. Tiden går ut och kommer fram. Det gör ingenting. Han får mapp. Nightmares. You're back. And in one piece, no less. It is good to see you again. Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path. Thank you, Professor. I shall keep this second artifact safe, as you've advised. Good. Are you ready to move on? What was the glowing stand that Isadora pulled from her father's chest? It was pain. You will understand more about her actions as you complete the trials. I'm ready for whatever comes next. In that case, introductions are in order. Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Neve Fitzgerald. Vilket vapen ska man köra?
How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to. Thank you, Professor. It's a pleasure to meet you as well. I am certain that you are more than capable of completing my trial. However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial. We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately. Of course. Professor Fitzgerald needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic. If you learn more about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Very well, Professor. Jobbigt läge. Jag fick allihop. Några gånger också spåna. Hela laget var där. Lucky me. Ja, så ligger I know. Continue to hone my magic. Quickly. Hopefully you will find from Lodgok as well. And we shall learn how he fared with the helmet you retrieved. Well done today, as always. We shall speak again soon. Det här spelet fan stämmer ju. Jag tror han spånar bakom Noah. Han spånade bakom mig. Jag såg när han kom upp. Tänkte bara, fan kom han dit? Get precis framför dig. Oh fuck. Vad var det där? Ja, jag var inte ens träffad, men jag hörde bara bang. Så... Nej, jag missade alla skotten. Natty told me about your run-in with the poachers. Jag var mitt bland. Alla är vid dig! Some of what I uncovered has to do Jag with såg dig spana precis vid dem. Ja, helvete. Vad är det där liksom? Han spånade bredvid mig här, gjorde han nyss. Jävlar bra det går nu. Fagga mig här med min LMG alltså. Jävla Kenneth, det var 22 kills. Att jag är en sån 19 kills med min jävla shot är helt sjukt. Nej. Vad fan vad sjukt. Det är killar som springer in i hela laget med shotgun. Kan ha varit jag, men det kan vara du också. Vi får se. Det var jag. Det var Kenneth. In i rökens. Där man. LMG med sniperscope. På shipment. Gick ju skit. Ja, det gick skitbra. Fy fan vad de spånade konstigt alltså. De spånade som fan. Flera gånger bakom några steg och jag var mitt ibland dem allihop. Ja, det var här. Bägge två spallar mitt i dem alltså, det är helt sjukt. Åh jävlar vad jag låst upp grejer. Så level gick upp en shotgun. Shit jag låst upp. Ja. Ja, det tycker jag faktiskt. Det kan vi göra. Det blir klar med den här shotgun för jävlen. I've always said that travel broadens the mind. Mycket fort.
about some sightseeing? Jag märkte att det var något igår när vi körde att du var lite, ja. Då var du hela, ja. This looks intriguing. No need to race now, my friend. Ja, det är inte granater blir för mycket. Everything's all right now. This place has seen better days. Stole our cigarette. We've been looking for you. A moon calf has more bite. You're the one who stole our goblin helm. Knew I'd find you. Coward! Fight me fairly! Barely a scrap. Everyone in Hogwarts shudders when they see me come, and rightfully so. Men alltså hur? Ja, det här... Ja. I know a Merlin trial when I see one. Jag gick till Vad fan blir jag skjut ut av honom? Jag skulle väl ligga ner på B-bomben, på B-grejen. Alltså jag dör... Vad fan är det här? Jag kan inte döda en jävel, jag bara dör i det. Jag får slut. I've been studying Salazar Slytherin's spellbook. Meet me in the Undercroft. I found something. Snipad? What? I
mitten också. De snubbar som går in på B och sitter sniper. Ingen marksman utan riktiga sniper. Fan. Det var fan kul alltså. Nej, där mellan jag såg han. Lyckades få mig upp. The castle must have been quite Release! Confringo! You're Så tar de mina grejer. Revelio. Nej, vad fan? Jävla biljävel! Det var en teammate, okej. Jag är ingen bra på att köra den jäveln, alltså. När jag fastnar med en jävel, så fan! Fan! Den här jävla banan är fan svårt för att köra den här jäveln. Ja. Revelio. Confringo. Nej, vad fan? Nu är jag på ett skott. Jag blir snipad hela tiden nu. Wingardium Leviosa. Det är sponkel av en sniper igen. Leviosa. Nej. Alltså. Confringo. Alltså det här är ju... Jag vet inte heller vad jag dör utav det. Kolla, det är sniper. Någon hoppar runt med shotgun och skjuter. Ja, han skjuter med den jävla... Man skjuter med den shotgun, ja. Teamet har jävla... helikoptern! Det var ett lag av 50 och 40 kills. Ja. Confringo. Shotgun. These rocks have seen better days. Nej, bajsen kör. Ja, shotgun också har jag sett att man kör. Ja, en i motståndarlaget kör med shotgun och vet du med... Ja, i vårt lag. Ja, vårt lag vet inte. Det kan vara bajson. Jag vet att bajson är ett bättre... I mitt lag, eller vårt lag är så. På 50-40 kill. 55 och 45 nu. Bajson ser ut som ett bästa vapen. Ja, These Merlin trials won't get the best of me. Jag gillar den här jävla sniper. Fan bra. Vi leder ganska stort. Ligger nere i mitten. Det gjorde precis. Revelio. Jag ser ingenting. Nej. Alltså, han med snipern har han... Man måste keyboard eller vad fan är detta? Ja. Vad fan. Spankillad. This could prove dangerous if I'm not careful.
wasn't so difficult. Det är det jävla skummet där. Vad är dessa granater i som inte kan ta över på? Vilken spana framför snubben. Alltså jag har aldrig dött här. Fan, sjukt. Det är snart över. 162 har vi. Det blir 200 här för mig. Där kom 2 platser. Hur? Jag är inte grupp i lever med den här shotgun nu, vet du fan alltså. Jag har 40 kills med den här shotgun-jäveln. Jag har ju knappt valt med vapen och gå upp med den. Jag fan kör här. Det är ingen zon. Ja, fan. Kalle, bakom dig! Vad är en shotgun-klass? Jo, där. Min kill, jäveln! Nej, inte du, var inte du. Vad annan? Mitten! Överallt! Där såg jag. Jag har 50 kills. Jag har 50 kills. Ja, tar jag. Nej, jag fick 48! Fan. Det är inte samma där bara.
Jag med kniv och sköld alltså. Ja. Rakt in i granaten. Han ligger nu i hörnan. Åna mitt emellan. Alltså, fucking mamma alltså. Spanar jag framför dem? De har ju sådana flygplan igen. Jag orkar inte. Alltså. Vi blir överkörda. Han har 44 kills den snubben. Jag har 18. Han får ju svårtryckare hela tiden. Jag har högsta snubbe 19. Revelio. Ja, så spanar de bakom. Vad är detta? Jävlar. Åh! Jag hinner inte ens upp när jag blir skjuten. Bakom dig! Det var bakom dig. Fan. Han jagade dig. Leviosa. Assignment's all finished. Det är den jävla autoskytten. 24 dess alltså. Jag är 30. Nej, fy fan. Nej, ta vanlig multiplayer. Vanlig multiplayer i så fall, det där. Inte fan.
Jaha, du ska dra, okej. Ja, kör. Nej. Ja. Ja, jag vet inte fan om de där kan vara. Ha det så bra. Ses. Ja, vi hörs. Bye bye. Bye bye. Excellent work today. Class dismissed. I take it you're ready to learn your... I completed your assignment, Professor. I'm ready to learn Bombarda now. Good. Now, this spell comes with a caveat. It should only be used when necessary. The exploding charm, as you might suspect, can hurt people. Use caution when casting it. I will, Professor. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. Nice and steady wand movements. Remember, the exploding charm is highly volatile. Well done. Now, let us put it into practice, shall we? Go ahead and try it on the pumpkins. Excellent wand work. Cast the spell just like that every time. Någon som springer runt med en guldig RPG i det andra laget. Han är stolt över den guldiga RPG:n. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Jag ska köra min sniper-klass istället. Den där som jag brukar ha med. You'll never believe what I... What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. It was hard to do, but casting Crucio was our only option. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. I see no reason to involve Ominous. I'm glad you agree. When I know more, I shall send an owl. And don't feel sorry for Ominous.
Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Ominous, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. I am not letting this go. Ominous, Sebastian meant well. I know what I heard. You knew I wouldn't agree with this. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. Poor Anne and Sebastian. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I can't lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further, but if you think he might, please let me know. It would mean a lot. Han rör inte på sitt spån, fan. Nu går jag tillbaka till min spån och kastar en capic. En sån jävla fucking package. Nu lär man kanske få lite fart. Det bena. Fuck, fan nu var det. Det är bättre än ingenting. Det är bättre än ingenting. Show yourself. 90! Ja, det var roligt. Is Highwing alright? Natty told me what the two you did. Det var första gången. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I'm far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? This way. Boom! Haha! Låg i vattnet, jävla råtta alltså. Så var en till som var i vattnet. Det var en till som var i vattnet alltså. Seriöst. A centaur. Samma sida som mig. Tread carefully.
fan kom den An därifrån? entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Han har lagt sin spångrej här. Igen. Han har fäst så det så han dör nu. Jag bara väntar och That's the tar third honom. time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of these have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Pelts. Poor beasts. Jag har inte sett någon fiende på Still smoking. It can't have been gone long. Revelio. Nej, de var här borta där jag var. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. Anything interesting? Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. How do goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Lumos. Lumos! Va? I would say that Irondale is not. Vad säger du? Nej, just det, fan. Det här. Jag ska förmodligen snart gå och lägga mig. Ändå. Fan, det är helgen. Det vet. Ja, men fan. Du är så trött. Han var uppe ganska sent igår så förstår. Ja, man. Och sen igår så streamade jag nästan 5 timmar. Idag har jag väl ungefär streamat sammanlagt kanske 6-7 timmar. Ja, det var crazy. Jag kan säga så här, det är jävligt länge så jag har faktiskt haft ett spel jag kan streama så länge och fortfarande liksom njuta av det. Det är inte ofta det händer. Men liksom fan, jag spelar Hogwarts fortfarande liksom. Ja, fortfarande lika roligt.
Nej, men jag väntar på att det ska dyka upp någon jävel, men de tittar ju inte framåt, du ser. De går inte fram där, de tegisen. Ja, så direkt när jag går fram där, då var det en där. Jaha. Kul, man spånar så blir man skjuten direkt, ja. Men hoppar fram och skjuter, alltså det var... Det är bullshit där. Named. I tell you this, Hogwarts is lucky they've got protection. He's weak. Yes, he is. I don't know what they think I'll see around here. Leave me like that again and you'll soon find yourself with output poachers at your back. Akon med silencer tydligen. Jävligt nice. Testade jag snodde hans guldiga AK och testade. They know the lies and falsehoods no one's mightier and Rockwoods. Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. What is going on here? Only one way to find out. Revelio. Så han hinner döda, man hinner inte ens reagera. What in Merlin's name? Are those dragons? Där kommer han. Det där är nog jävla lag vi möter. It's a dragon fighting ring. Gjort annat än spela jävla skitspel. This is Hauntel Hall. The name makes sense now. And the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizardkind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. It's brilliant idea.
Don't know what Victor was thinking, stroking a bargain with them. Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? Ah, they say we go too far. The violence isn't going to get us what we want. If every last wizard is run through with a blade, then violence is going to get me precisely what I want. Sickens me to work alongside any of them. Don't know how Ramrock's stomach's being near Rookwood. Foul beast. What was that? Such arrogance. I can't believe it. You dare slay one of my own? You! Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. What's going on down there? They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her up, shall we? Oj, jag kommer in I marschen pågår. Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. Can't leave it here, not with the plans they like. Den hade just börjat ändå, så det var inte 11-9, det var inte. Det var inte några längre än av på. Alohomora. Släppte han här. Han är på det lilla taket bakom bildhuset. All right, I have the egg. Ready. The element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Careful! Ramrock will want his dragon intact! Someone messing around.
hoppar av bak. Jag kan klara det. Jag hoppar av bak. We don't have time. We need to free her now before more show up. This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. Jag kan inte gå från där nere hela tiden. Det är fullt av andra som är runt om mig. Den jäveln kan hoppa tag. De andra vakterna. De vill vinna som pilsennissar. Incendio! This way. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. Since the dragon we freed flew off, does that mean we get to keep the egg? I'd much rather we have it than the poachers, at least for now. But I don't think we should keep it indefinitely. It'll be hard hiding something like this from Professor Weasley for long. Should we expect trouble from the poachers, given the trouble we just caused? It'd be foolish not to expect it. They're not a forgiving lot. I'm sorry to say that you likely have a larger target on your back now because of what we just did. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. Revelio. It's time you learned the transformation spell. After you've completed the required tasks, which I'm certain will prove useful in finishing your field guide, attend my class to learn the new spell. Afterwards, we will discuss your progress thus far in the term. Var fan kom han ifrån? Fienden som ser mig någonstans.
Alltså... Ja, sista som dog. Sitter uppe på blåa taket. Så här den verkar OP, ja. Den verkar väldigt bra. Va? Det är den, det är den som är 5-5. Backa tillbaka så vi kan göra en klass och fixa det nu. Så ser vi här. Här ser vi om. Så drar jag för A-kast då. Det finns 2 kast då. 545 ja, inte 55. Inte den där 762. 55 år ja. Jag har en orbiter heter min. Du också den tror jag. En klass att den är färdiggjord. So this is the underground harbor. Ja, det är orbiter tror jag den hette. Jag kör den nu så ska jag bara göra om den. Jag tänker inte The hålla grey på att göra lady. om den. I'd say hello, but she doesn't seem particularly social. Ja, jag är lite osäker på den. Nej. Nej. Jag är inte så jätte... Jag får byta den också. Jag frågar vilken jag ska ta. Man tar den som är bredvid där. Kronan, CRP, optik typ. Ja, det ska vara en annan side speed vill man ju ha lite grann också. Det kan man aldrig få ens på... Nej, inte man väljer någon som är... Nej, det är sant. Den som är bredvid där, just det. Ska ha laser på så man får lite där SS OLV-laser tror jag väl. Då får jag ägna sight speed. Sprint to fire speed. Aim stamina. Den tror jag är bäst alltså. Det är bara frågan om den här vad heter den här? Vad fan heter den? IGK. Vilken barrel som är bäst? Revelio. Den är dålig en dag sight alltså. Fast samtidigt så, ja. Jag tror nog fan jag tar den där 342 mm. Ja, den tror jag tar. True tax-grip tror jag också. Då kan vi inte ha så mycket mer. That book Professor Weasley asked me to find should be around here somewhere. Revelio. Kan vi inte ha ammunition. Intermediate Vi transfiguration. får se hur han är. Det är att vi skulle ha Professor Weasley asked me to get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humour me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. They don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. A quiz sounds like fun. Splendid! Just a few questions and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? The golden snidget. Correct! The snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck?
Jag får STB. The Eliotzi draft. I'm afraid the answer was Felix Felicis. Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? Horcruxes. No, the answer was the Deathly Hallows. According to Beadle the Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. Which ball in Quidditch is the largest? The Bludger. I'm sorry, but the correct answer was the Quaffle. When a chaser throws the Quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. True. Actually, the answer was false. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. I don't have time for a quiz at the moment. Let me know if you change your mind. I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. Professor Weasley's tasks are complete. Detta bomb squad overkill, fast hands och high alert istället. Jag tror det på hända så. Transfiguration. Eftersom jag kör overkill så vill jag ha fast hands så jag kan skifta mellan vapnen snabbare. Och så kör jag flash och semtex. Settle down, settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Beautifully done. Ja, nu har jag lärt mig alla spells. Ja. Jag fick en jävla trofé nu. Ja, man får trofé för det. Man har lärt sig alla. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. And frankly, excelling in your schoolwork this year. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be.
Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you were able to grow a venomous tentacula. Growing such a magical plant is an accomplishment of which you can be quite proud. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Were your meetings with Professor Black's houses and exploration of various caves down by the lake connected in any way to Professor Fig? Professor Fig has encouraged me to explore when I can in an effort to complete my field guide. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. Då måste jag fan ett sikt och köra Iron Sight. Det är bort, antingen eller. Jag provar det dock och se. Ja, typ bra. Han har platinumskin och ligger och väntar på att de kommer. Jag hör inte folk springa. Wow, jag får inte alltså bara... Jag måste göra om det här vapnet lite. Jag märker att det är något. Seems a pleasant enough little place. Revelio. Men vad ska man då? Man drar på något annat istället. Ta bättre ammunition. Starkare ammo. I thought my owl might pique your interest. Behöver lite mer power i den. I came as soon as I could. I'd been so distracted by the scriptorium and Slytherin's book that I'd almost forgotten what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? Det värsta är att det är lite svårt att testa mot de här, för de möter We need to see what they're doing. I say we take them head on. Let's bury some enemies. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. After you. Vad bättre med Iron Sight tycker jag det var. There they are, up ahead. I'll let you lead. No one enters this mine. Kill anyone who tries. Someone there? Revelio. Silent as a grave.
Fan, det går skit. Jag har ganska skott kvar i vapnet. Fan. Det är ett skott kvar här nu. Jag tar min SMG istället. Oh fuck, där kom den jävla döda mig. Revelio. Jag med. De kommer nu. Du var veba. Vad fick du då? Revelio. Hur dog han inte? Så du... Varför dör de inte? Jag skjuter så mycket skott i dem. Det är ju helt... Fan löjligt. This is going well. We make a good team. We do at that. Once again, we could fight our way through, or be discreet. Missed me! You are postponing the inevitable! You're making this Is over. Fun is a relative term. It is. And that was relatively fun. Revelio. I should tell you. Rumor is this mine was closed long ago due to an infestation of spiders. How nice. Nothing I haven't seen before. That's the spirit. Yup. Yeah. For better or for worse, we're in. This mine looks like a tomb. It was closed after accidents were reported. Now I see why. Revelio. Har du bärare på din? Nej. I don't see any goblins in these webs. Too disgusting for even a spider to prey on. Ja, det ser vad det är då.
sidan. 342 sagt. Men då kommer inte rangen vara så bra tror jag. Sämre range. Och 342 sacken. Och så byta bort lasen så nu. Eller muscleback tar vi bort. Jag provar. Jag bytte mot silencer. Jag tog bort silencer så satte jag den pipan på istället. Den som... Du kan göra det nu. Ja, du går in på Edit Gunsmith. Suck-in barrel. Och så tar du bort muscle. Och sätter suck-in där istället. Det var den där körde. Kör nu. Va? Att du kanske inte har låst upp då? Tänkte du? Snabb blir man i alla fall. Det gillar jag. Åh jävlar, det var de 2 pers där alltså. Nej. Vad tog han? Stod en jävel där. Ah, fuck. Ja, nej, jag ska dra mig när vi hördes. Okej. Ja. Gör det. Natti, hej.